What's up everybody, välkommen till Teknikterapi. Idag kör vi vårt fjärde avsnitt tror jag. Jag börjar tappa räkningen och det är egentligen bara positivt att jag gör det. För då menas det med att vi börjar producera lite. Idag tänkte jag att vi ska ta och titta på en liten specialare. Jag kommer göra en liten specialare för att jag filmar just nu med en Sony ZV-1. Och jag har köpt en liten rigg till den här kameran. Den här heter UU Rig R055. Så vi ser om vi kan få lite fokus. Det är världens tråkigaste paket. Jag har även en liten kamera här som filmar min minimala unboxing här. Jag börjar smälla upp den här och sen kommer jag göra en liten specialare som jag nämnde där jag kommer ta kameran och sen kommer jag sätta på den här och jag kommer då filma med min iPhone. Resterande egentligen evaluation av den här produkten. Och återigen, som i förra avsnittet, så har jag glömt min kniv. Vi ska se om det här går eller om jag får klippa lite i videon. Jag har klippt mina naglar också, så att nu har jag inte samma bra naglar. Vi provar tänderna. Nej, jag tror jag kör en sån här. Tju, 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 tju. Och nu fick vi upp den. Hold up. Wait a minute. Nu ska vi se här. Smack. Vi slänger bort pappret här. Vi tar en titt. Vi kan filma lite med andra kameran också. Och det här är nog världens mest tråkiga unboxing. Det är världens tråkigaste produktförpackning. Fett tråkigt. Men skit i det. Vi lägger den här. Vi tittar. Vad har vi fått? V-Log Masterplan. Giveaway Tuesday. Get a free product eller något sånt. Skitcoolt. U-Rig. De håller den nere. Jolansi. U-Rig. Jag tror att bolaget heter typ U-Rig Jolansi. Lite osäker. Jag kommer även länka produkten ner i beskrivningen. Här har vi ett litet verktyg man får med. Smack. En stjärnskruvmejsel. Och vi har själva grippet, gissar jag på. Den man ska som förlänger eller förbättrar grippet till kameran. Vi har ännu mer verktyg. Konstigt att en sån här enkel liten produkt har två verktyg till sig. Och det här är en, jag vet fan vad de här heter, insektsnyckel. Nej, det heter de inte. Det är sån här IKEA-nyckel. Hemskt att IKEA har claimat det där namnet. Och sen har vi själva backbottom. Och nu inser jag att stjärnskruvmejseln är självklart till då det här som man fäster under. I det här kameratripod eller kamerafästet. Ja, det var inte så mycket mer än de här prylarna. Jag kör en kutt direkt. Och jag tänker nog visa lite hur den fästs också. Men med andra kameran då. Så då kör vi. Och då är vi tillbaka med min iPhone-kamera. Här har vi Sony ZV-1 som jag filmar mina YouTube-videos med. Om vi tar då en titt på prylarna här. Först har vi bottom plate och det här då som ska ge ett bättre grip. Och det är egentligen inte svårare än den ska i här. Och sen så har man två screws här. Men vi ska ta en titt vad som ska på först. Vi kör den klassiska manly man och skiter i en beskrivning. Och bara testar. Jag kan väl gissa på att alla har väl någonsin köpt en IKEA-möbel och bara behöver jag verkligen instruktioner här? Hell no! Men oftast så är det ju så att instruktionerna behövs. Upptäcker man när man sitter där med en fulländad möbel och inte får i lådorna. För att lådorna skulle man göra någon specialas med. Så här enkelt var det. Två skruvar. Boom. Du har grippen här. Sen tar vi den här stjärnskruvmejseln. Skruva ner den här lite. Nej, du ska inte ens skruva av den utan
den ska sitta på så här. Så antar jag att man skruvar. Yes, box, slingon, socks. Jag vet inte fan vad det där var. Men konstigt, stjärnskruvmejsen här är inte helt fitted för den här skruven. Det var ju typ världens sämsta grej. Men strunt i det. Så här har vi det. Nu uppgraderade vi den här kameran till att du har ett mycket bättre grip när du då filmar. Den här som ni ser utökas jävligt mycket. Du får ju ett mycket, mycket sturdier grip. Och sen har vi det här som är otroligt trevligt där du får... Ja, det blir 9 alternativ att typ sätta på en tripod. Eller som i mitt fall kör med en sådan här som jag fäster kameran på ett stativ sen tillsammans med den här. Så här ser det ut. Och det som är jävligt, jävligt positivt det är att dels kan du fortfarande, tror jag, utan att ljuga, öppna den här. Oh yes, oh yes. Och dessutom så får man en sån här, nu jag glömmer alltid vad den heter, men det här fästet här uppe. Du har ju självklart dels kvar den här uppe, men du får ytterligare en till här så du kan sätta på 2 olika saker här. Det är jävligt trevligt. Så enkelt. Urig R055. Grymt. Jag får tacka för mig. Jag kommer nog inte avsluta med att titta in i kameran, utan jag avslutar med att vinka hej då här. Tack så mycket. Ha det bra. Tja.